God morgon på er, jag vet inte alls hur jag ska börja den här videon. Jag vet inte vad jag ska säga, jag vet inte vad jag ska göra, jag vet ingenting. Jag känner bara att jag måste prata med er. Och jag går bara rakt in på saker så att jag behöver liksom inte babbla om någonting annat. Men ja, ni alla ser säkert vad det här är, det är ju alltså ett graviditetstest. Och som ni säkert ser så är det alltså två streck på den, och det betyder ju alltså att jag är gravid igen. Så jag har alltså inte berättat det här för Jocke än, så jag tar det här med er först. Och jag vet ju inte vad jag ska säga, det är ju det som är själva grejen. Jag känner ju bara att jag måste ta det med någon, så ni får höra det först. Och jag tänkte att jag skulle gå och berätta det för Jocke idag. Men grejen är att jag är faktiskt inte ens gravid! Varför blir jag ens glad? Jag vill bli gravid, det är Jocke som inte vill bli det än. Jag är ju som ni vet, alltså 100 miljoner % bebissugen igen. Ännu en gång så här tätt in på Lunabell. Medan Jocke, nej, vi ska vänta i minst 2 år till innan det kommer en till bebis. Men nej, jag har fått tag på ett graviditetstest som alltså visar positivt. Och jag kommer lura Jocke idag att det här är mitt test. Och att vi ska få en liten till bebis. Lunabell ska bli stora syster idag, baby. How wonderful. Vad säger du med till syskon då? Nej, inte än va? Är vi tillbaka på de här tiderna nu igen? Grattis älskling, hur känns det? Vad? What? Surprise! Igen? Igen? Hur? Ja, plötsligt händer det. Du vet, två stycken som gillar varandra och älskar varandra väldigt mycket. Kela med varandra så kan det bli så. En till bebis älskling! Va? Lunabell ska få ett syskon! Ja. Är du inte glad? Jo, alltså... Det verkar inte som det. Men kan du sluta? Så det är skitjobbigt när du har en kamera i nyllet på mig och sen ska jag... Jag tyckte ju att vi skulle vänta, men självklart så är jag också glad. Det är ju inte så att jag bara, nej vi ska ta bort det här. Du verkar inte så glad. Jo, jag är bara chockad, jag hade önskat att vi kunde vänta längre, men... Vadå, önskar du att vi inte hade det här barnet här? Jo, självklart! Vad betyder det här? Eller... Det betyder ju att vi är gravida igen. Vad är det för konstigt budgettest? Jag vet inte! Ja, det andra var digital. Men nu var det så att jag var tvungen att bara ta det här, för jag visste ju inte om jag var gravid. Men varför trodde du det? Nej, men jag bara hade på känn liksom. Plötsligt hände det, du vet. Grattis farsan, tvåbarnspappa! Ja, vad fan, tvåbarnspappa. Hör ju det låter direkt. Nu är jag tvåbarnsfarsa. Ja, grattis gubben. Hur långt? Ja, det vet jag inte. Det är inget digitalt. Då får vi köpa ett digitalt. Ja. Men det kan ju inte vara långt. Nej. 2 veckor max ungefär som Lunabell. Jag vet inte vart jag ska kolla, om jag ska kolla på dig eller kameran. Det blir så här. Ja, kanske en månad. Ah, vad sjukt. Mm. Oh. Ska vi samma namn och grejer igen? Ja. Fan, vi har precis tjafsat om det här hur länge som helst. Och försökt komma på ett namn. Hur ska vi komma överens igen? Mm. Det kommer ju bli krig. Nu kommer det bli krig på riktigt. En gång. Alltså det här är så jävla sjukt, alltså jag är så jävla chockad. Jag trodde pranktiderna var igång igen, det bara smäller det här. Nej, vad skulle de vara där? Men i alla fall, vi behöver ju till rum. Och jag tänker att vi tar... Alltså man vill ju ha nära till ditt och mitt sovrum. Så därför tänker jag om vi tar din garderob, för det är ju väldigt nära liksom till vårat sovrum. Va? Om vi tar din garderob som det nya barnrummet. Var ska det stå en barnsäng där inne? Ja, vi tar bort garderoberna och sen... Nej, men är du dum? Varför inte? Men nej! Nu håller du på att dumma dig, nej. Nej, alltså jag menar allvar. Men nej, sluta dumma dig, vi ska fan inte riva ut någonting vi har precis har byggt, förstår du? Nej, men vi har ju inte plats för ett barn till. Nej, då bor hon inne i vårt sovrum så länge. Vadå hon? Hur vet du att det är hon? Jag bara har det på känn. Igen? Ja! Jag lovar, jag har alltid haft det på känn. Okej, det blir en pojke. Jag bara fått magkänslan för typ 2-3 veckor sedan. Att om vi får ett barn till, vilket vi obviously ska ha,
så har jag bara känslan att det är en tjej till. Jag vet inte om jag har drömt det, så ligger det under medvetet. Eller så är det för att vi såg en film och bara, mm, hon har två tjejer, vad gulligt. Gammalt så också, och sen drömde jag om det. Jag vet att det var så. Okej, ska vi göra någon surprise-grej nu eller vad händer? Jag vet inte, låt mig vakna först. Nej, vi måste ju säga någonting innan. Har jag fått i armhålan? Ja, vad är det? Åh, shit, Jonna! Men vadå, det är väl lika mycket ditt fel som mitt fel? Ja, det är klart det är. Jag får ta ansvar för det här. Det är inget snack om det. Nej, det är det ju faktiskt. Nej, det är det inte. Nej. Jag tar ansvar för det. Ja. Jag är verkligen glad, men jag är sjukt chockad och en miljon tankar bara går bara... Hur ska vi hinna det? Hur ska vi klara det? Bla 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 bla. Jag har två änglar på axlarna. En bara, this is not a good idea. Och den andra säger bara, skyll dig själv. Men då är det ju en jävel, då är det ju inte en ängel. Då är det två jävlar då. Har du berättat för Lena Bell? Nej, jag har inte, hon ligger röper. Det måste vi göra. Ja, gör det, kom. Hon måste kunna se det här sen. Och jag bara, så här fick du veta att. Hon bara, jag har inget minne av det. Nej, det är klart du inte hade, det var typ 2,5 månader. Så snabba var vi. Oj, oj, oj! Världens snabbast spermier! Pum, pum, pum! Oj, nej, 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 nej. Kan du plocka konfetti från min rygg? Nej, men jag kan klämma dina finnar om du vill. Nej, men plocka bort det. Jag behöver en kratta till det här. Är det så mycket? Ja, och det är typ svettig eller något när du har sovit så att det sitter i fast. Ja, men det brukar man bli. Ja, men baby, det går inte bort. Kort. 10 minus höta kort. Mm, det ska bli kul när vi ska till Sälen typ nästa vecka och du bara kort. Värma upp inför Dubai. Vad mycket kläder du har. Nej, jag har ju inte det. Vill gärna flytta upp till övervåningen snart. Men jag tänker också att du kanske inte behöver din garderob för du har inga kläder. Det finns ingenting som är helt eller rent. Baby, grejen är att den där är ren, bara att det är du som har haft målarfärg på den och lim och spackel och allt vad du har. Alltså, kan du lugna dig liksom? Det finns ingenting. Nej, men du har ju inga kläder. Nej, jag får ta in. Nej, det får du inte. Jo, jultröja. So this is Christmas. Alltså, den där är till och med liten för dig. And a happy new Ja, jag trodde inte att du var färdig. Jag trodde du skulle fortsätta sjunga och dansa eller något. Jag vet inte vad du gör. Nej, nej, nej. Snälla, okej. Gå nu och berätta för Luna Bell. Baby märker att mina gravidhormoner är tillbaka. Du skulle sett fetaste konfettiregnet i sovrummet, jao. Jao, du och jag ska prata lite. Hörru, jag sitter still. Men ska du ta av dig brillorna? Jo, det måste jag faktiskt göra. Serious talk. Oh! Daddy life, gånger två snart. Hon var inte så, hon kände på sig. Vad är det så? Du, älskling, nu måste jag gå och torka dig sen. Men ett lite snabbsnack du, ja. Du ska få ett syskon. Ja, du ska få ett syskon. Du ska bli stora syster, fast du är så liten. Va? Du ska bli stora syster. Hur går det ihop? Uh-huh. En liten stora syster. Ja. Va? Mm. Du ska också bli storebror för andra gången. Men det här fixar du galant. Du har ju varit så himla duktig med Luni sen. Vart du glad? Det var galet. Vilket rum ska vi riva nu då? Kan vi ta det sen? Nej, men jag vill ju veta nu. Garderoben är utesluten. Nej, men man vill ju ha garderoben. Buffen tittar in här också, säger garderoben. Kan vi ta det sen, seriöst nu? Jag måste hitta en annan tröja, jag kan hitta på med den här, så det känns bara så jävla flummigt. Dagen jag fick veta att jag ska få ett barn till ska springa omkring med den här jultröjan, det är inget minne jag vill ha, så jag får verkligen lägga manken till och hitta en annan tröja eller t-shirt, någonting i alla fall. Här har vi lite kläder i alla fall. Jag får ju typ inte ens rota i grejer för att hon är livrädd att jag ska förstöra något. Nej, där verkar vi inte heller ha någonting. Nej, det får bli Jonas hoodie. Det är i alla fall bättre än jultröja faktiskt. Hej allihopa! Jo, så här i Norrköping. Det är alltid en massa larm som går. Ja, vi hade ju tänkt att pilla med Luna Bells säng idag, men materialet finns ju hos leverantören, så det blir inte många barn gjorda. Utan istället så får vi göra en rokad, och då tänkte jag, fastän vi tar upp hålet i Jonas garderob. Garderoben ska ju bli två våningar i etage, en egen våning för väskor.
Så vi behöver lite ventilationsrör, vi behöver koppla om lite el, vi behöver flytta lite högtalarkablar och lite annat. Smått och gott. Tjena Sten, jo sen vet du. Det blir en rockad idag. Yes. Du, vi kör hålet i Jonas gadd. Snacka med Roger och förbered allting. Vi måste flytta massa el och ventilation och grejer. Så jag hämtar lite ventilationsrör. Nu är jag där om ett par minuter så kör vi bara. Nu ska jag upp och berätta för Jo som får bli den första personen att veta det här och vi får se hur han reagerar. Han har ju precis byggt färdigt ett barnrum. Du vet ju att det är något skumt när jag bara kommer och kör den rakt i ditt ansikte. Alltså Jocke, det har vid varje litet tillfälle så de vet redan om att jag blir chockad varje gång. Så bara hit mig, ska jag käka gift eller vad ska jag? Du har byggt världens finaste barnrum tycker jag. Ja okej, okay, tack. Tack så mycket. Du ska få bygga ett till. Varsågod. Vad är det här? Det är inte ditt barn alltså. Men vad är det du säger? Ska du ha ett barn till? Ett barn till. Det är inget jävla prank där nu. Nej. Men alltså Jocke, nu måste du lugna. Jag hinner inte bygga allt detta. Jag hinner inte. Jag är hela hyggen. Alltså, jag fick vetat precis också. Oh. Jag har ju inte vetat det länge heller. Varför ska vi ha det här barnrummet? Jag vet inte. På taket. Okej, okay. Ingen stress. Jag kommer att lista till det här. Nu får vi bara ge mig en halv dag. Vi ska fixa ett barnrum till. Det här är absolut inte... Alltså, fan grattis, kom! Vad sjukt! Jonna? Vad är det här? Jag vet inte ens. Är det här på riktigt? Ja, men för i helvete, Jonna. Nu trodde jag ju att jag skulle bygga ett barnrum till. Du får inte säga något idiot. Nej. Spela med bara. Ja, jag spelar med. Säg att ni ska alltså, ta ut hans garderob och allting. Bara, men alltså, du behöver ju inte din garderob längre. Spela på det. Yes, jag ska övertyga honom. Hans garderob kommer gå åt helvete nu. Får du följa med mig ner här? Tar jag strypgrepp på dig igen? Börjar bli en vana här då? Ja. Det var faktiskt ni tittare som såg en grej på magen som jag ska visa er där nere. Så jag smyger ner med ett kraftigt strypgrepp här. Jag är inte ute efter att skada dig. Absolut inte. Har du somnat? Jag ska visa värsta coola grejer. Inte coola grejer, läskiga grejer med dockan som tittarna har sett. Mm-hmm. Häng på. Vart? Ja, till bordet. Okej. Okay. Nu ska du få se något riktigt läskigt. Jag är så jävla klantig på att rita så jag får ta det försiktigt så att det blir rätt där. Och så gör jag fel direkt. Nu förstörde jag det läskiga här och fick sudda ut men jag är så jävla dålig på det här. Jag ska försöka igen, kolla på det här. Rutt, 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 rutt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja men det... Julstjärna? Nej men det, alltså det är en sataniststjärna. Nu målade jag ju fel men det går att måla den så här. Okej. Det är skitskumt. Sen var det vissa tittare som trodde att det kunde vara att man skakar så skulle den låta. Ja låta gör den i alla fall. Nej men även om det vore så krävs det ju ett batteri. Jag tänker att när laxen är här så kanske vi tar bort den här i höften och ser vad som är i. Jag vill inte göra det när jag själv, men det här är skumt. Det är riktigt skumt. Varför göra hålen efter en sataniststjärna? Det ser ut som att du har en sån här polo på nacken. När ska vi berätta för Daniel? Han måste ju ändå få veta att... Men vi kan vänta lite. Kan vi? Till när? Ja men vi väntar lite och chillar lite bara, vi behöver inte berätta för alla än. Men Jos vet ju, Daniel kommer ju bli jätteledsen om han får veta det långt efter Jos. Ja men vi tar det med Daniel när han kommer då. Ja men vi vet ju inte när han kommer, vi ringer till honom. Nej vi behöver inte göra värsta grejen ju. Jo det är värsta grejen, men det tror jag nog alla tycker. Håller inte ni med mig, vi borde berätta för Daniel. Ja men ring nu då. Ja jag fixar det. Jag måste börja med maten. Föräldrar igen. Skägg. Så sjukt, nu ska jag göra det här med Daniel en gång till och försöka få honom att komma hit utan att han ska fatta något. Undrar om han misstänker direkt nu. Hallå? Vill du komma hit en sväng? Har någonting att berätta för dig?
Inga dumheter nu, Jocke. Nej, inga dumheter, jag lovar. Okej, jag kommer. Bra broder, ses vi snart. Nu har jag försökt måla stjärnan som den ska vara, men jag tror det bara blev värre. Och jag vet inte, är det här farligt att göra om jag liksom målar i det här tecknet? Fan, styr jag mig alltså. Vad är det med min frilla? Alltså precis när, alltså en vecka efter jag klippt mig ser ut som skit. Varför väljer en frisyr som typ har hållbarhet som typ... Ja men typ en bukett med blommor, den vissnar efter några dagar oavsett om man sätter det i vatten. Samma sak med mitt hår. En vecka efter jag klippte, då bara vissnar det bort. Så det ser ut som fucking jävla hjälm nu. Hur ska vi avslöja det då? Ska vi slå in den så... Nej, då kommer han fatta. Jag kanske bara ska ta honom och sätta mig ett allvarligt samtal, som bara skjuter jag fram den och sen bara släpper. Så att han tror att det är löneförhöjning typ? Ja. Eller ett kuvert kan jag lägga ner och sen bara sht, skjuter jag fram den. Innan någon lackar nu så var det alltså Jos som låg bakom det här med dockan, så ingen behöver bli rädd i onödan. Det var bara jag som skojade lite grann. Nu står vi här i garderoben och som ni ser, gipset är borta och det är visserligen lite takstolar och lite läkt och annat smått och gott här. Vi ska plocka bort en del av det, men takstolarna ska vara kvar och det har vi lärt oss för det här laget, att även om det sitter en ful jäkla takstol där uppe, då gör vi om den till en fantastisk fin varelse som alla älskar. Det är så vi jobbar här i Lundellhuset. Nu ska jag inte snacka mer skit, utan nu ska vi riva det här. Så nu kör vi, gubbar. Kör! Hade sagt. Alltså det är en grej att ha en vision i huvudet, en helt annan grej när man ser det här växa till liv. Det här är ju riktigt roligt. Och självklart ska vi övertala om, hur kan de ha tänkt tanken innan att en garderob inte ska vara i två våningar? Det är lite så jag tänker. Imorgon kommer hit en massa härligt material så vi kan regla upp de här väggarna, eftersom vi då måste bygga så att säga riktiga husväggar inne i vinden. Ja, det är lite spännande och lite annorlunda. Men först ska vi vila lite och kolla på lite coola lampor med Jocke. Så nu är det dags för mig att duscha om med lite isolering och annars gott och gott. Puss på er. Kan du stå still? Ja. Visst är hon vacker, din guddotter? Ja, hon är jättevacker. Vad tror du jag ska säga? Jag vet inte, att du ska få Luna Bell. Nej, du ska inte få henne. Men, ja. Du kan få en guddotter till. Nej. Jo. Nej, okej. Okay. Jo. Prank. Nej! Jo, jag tror det. Titta på mitt ansikte. Nej, kom igen, gråta nu. Nej. Vad säger du? Nej, men åh, gumman. Nej. Det blir jättekul att bli stora syster. Är du seriös eller? Ja. Fan, vad sjukt. Om du nu är seriös. Jag vet inte, alltså, efter det här med dockan så vet jag inte vad jag ska tro. Nej, det är sant. Jag kan visa klippen när Jonna smäller konfetti avslöjat för mig. Det blir roligt att bli stora syster ju. Ska vi titta på babblarna? Ska vi titta på babblarna? Här kan ni se att Jonna har firat och smält av ganska mycket konfetti. Du ser det som mig när hon sa det till mig, alltså visst är det läskigt? Jag vet inte om jag ska tro på det, det är det som är jobbigt. Jo, det är sant. Men erkänn, det är lite snabbt. Ja, verkligen. Kan man ens vara gravid så här fort? Där kan man, men... Nu kommer du ha både Luna Bell, mig och en till. Hur fan ska det här gå? Vänta lite nu. Jag måste säga en sak, baby. Nej. Jo, alltså jag trodde på riktigt inte att du skulle gå på det så här lätt. Och jag trodde liksom att du mer skulle bli typ chockad och bara... Jag är arg alltså, du kan stänga av vloggen. Vi säger hejdå för idag alltså. Alltså det var inte meningen, alltså, nej, men jag... Nej, du kan stänga av vloggen. Vi syns i nästa vlogg. Jag kan säga så här, det gick åt pipsvängen. Först var det kul och jag trodde du att du skulle kunde reagera ha sagt det på annat. Ja, men jag skämdes ju. Kan du gå upp och säga till Jo så att det på Nej, det tänker jag inte göra. Ja, till Daniel, ja, Daniel, ja, har jag Daniel, det var på skämt. Så du kan stänga av vloggen på riktigt. Blev du prankad? Ja, du vart ju också där på mig. Jag var halvt, men du blev helt prankad. Nej, men det är inte så kul, varför håller du med? Men det är inte okej, okay, alltså vissa saker... Nej, jag vet, förlåt. Det är förlåt. Inte okej, okay, det är inte okej, okay. Jag förlåt. Menar allvar. Ja. Det är inte okej. Okay. Nej, och jag menar förlåt. Ja, jag godtar ursäkten, men du kunde ha sagt det jävligt mycket snabbare. Ja, alltså. Men det gick ju inte, för du bara speedade på hela tiden. Ja, men det är väl fan såklart jag gör om du säger att vi ska ha barn, vad tror du? Ja, förlåt, okej. Okay. Alltså jag ber verkligen så mycket om ursäkt, för att i mitt huvud så lät det bara sjukt kul. Och i mitt huvud så trodde jag att han skulle reagera helt annorlunda. De mer blir så här,
ja men ni vet, chockad och nästan lite så här: nej men Jonna det går inte, det fattar du ju. Medan det vart liksom så här, han vart gladare än vad jag trodde att han skulle bli, och då var där det blev lite fel. Och sen när han började berätta för Jo så ska ringa till Danielle, alltså då kände jag bara nej, snart kommer det upp liksom en status på Facebook eller någonting och hela världen vet om det. Så jag kände att jag var tvungen att avbryta där. Men vi skulle göra en rolig grej nu, men han är inte så jävla pepp att göra någonting med mig nu. Vi skulle göra det här, och det här är alltså ett DNA-test typ som man ska kunna ta reda på vartifrån man kommer, om man är 100% svensk eller om man är 50% eller vart man nu kommer ifrån. Och då ska man alltså topsa och sen lägga in i en liten burk här och skicka efter. Det roliga med det här testet är att jag har sett många videos som har gjort såna här, och då tror folk så här, men jag är 100% amerikan. Och sen visar det sig att de inte alls är, utan kanske bara typ 30%. Så det här är väldigt kul att jag tror att Jocke är kanske 50% norsk och 50% svensk, för det är vad han tror också. Och jag tror egentligen att jag är 100% svensk, men jag känner att mitt temperament kommer garanterat från Ryssland. Så vi ser om jag kanske har lite ryss i mig, jag vet inte. Jag ska skicka iväg Danielle med det här så han kan posta det, så får vi svar om några veckor hoppas jag. Och då gör vi en video och surprisar vad vi är för någonting och vart vi kommer ifrån. Ska du säga hej då? Ja, jag vill faktiskt bara säga en grej. Jag är jättearg, jag är det verkligen, och jag är riktigt sur på, jag tycker inte det var okej någonstans. Nej. Men jag tycker inte ni tittar och har rätt att kasta skit på Jonna, det här är mellan henne och mig. Jag är absolut jättearg, det känner jag. Men ni har ingenting med det här att göra, vårat skämt. Nej men jag tycker att det gick så lite. Så Jonna ska inte be om ursäkt till er. Men jag, och hon har inga krav emot er, utan det här är mellan mig och Jonna, jag vill bara säga det. Ja. Så ni behöver inte försvara mig, bara fy fan vad du betedde dig skit, det är mellan mig och Jonna, vi löser det. Men det gick upp. Det gick åt pipsvängen när jag ber som sagt om. Ja, jag godtar ursäkten och jag vill bara säga. Jag trodde säga att det skulle bli roligare än, och att du skulle bli lite mer awkward än så här glad. Ja, jag förstår det. Jag hade kunnat göra samma misstag själv. Ja. Ja. Okej. Ja. Det blir lite så awkward. Okej, kan jag få en puss? Ja. Men jag är inte om något sånt där, inte när jag är barn. Nej, jag lovar. Vi syns i nästa video. Ha det bäst alla. We love you.